Hur mår de svenska exportföretagen? De mår faktiskt allt bättre. Vi gör ju ett exportchefsindex på Business Sweden och vi ser nu för första gången på ett år att det ligger precis över 50-strecket som då indikerar att det är fler som är optimistiska. Sen särskilt när vi blickar framåt så är man faktiskt positiv när det gäller exportmarknaden. Och det ser jättestabilt ut med efterfrågan från inte minst Europa, vilket vi ser jättepositivt på. För där har vi 73% av vår export som går dit. Även på längre sikt finns det mycket som talar för svensk export. I Kiruna finns stora förhoppningar på Per Geijer-fyndigheten, Europas största kända fyndighet av sällsynta jordartsmetaller. Ja, nu ser jag faktiskt ganska stora förhoppningar när det gäller om vi börjar nere i Bryssel i EU. Och vi har ju den här Critical Raw Material Act som lite förenklat har 3 delar. Vi ska fortsätta värna om frihandel och öppenhet såklart, hitta partners i världen. Men vi behöver också ha mer utvinning och processande av kritiska mineraler för vår försörjningstrygghet. Vi importerar i princip allt till Europa idag från mycket auktoritära stater och sen måste vi ha mer cirkulärt. Så förhoppningen här om vi tittar in på Per Geijer-fyndigheten till exempel som är den största fyndigheten i Europa. Det här är ju en europeisk angelägenhet såklart och här kommer ju frågan in hur ska detta finansieras och här har man ju även hjälp av EU i det här. Så jag har en förhoppning att vi kommer att kunna göra de här investeringarna. Och även då kombinationen med att man har trippelhelix. Du har både det offentliga, privata och sen kan även här behövas viss forskning, utveckling. Hur ser kapplöpningen ut mot Kina i de här frågorna? Ja, men den blir ju intressant för att det är svårt att konkurrera med Kina. De har volymerna och så vidare. De är väldigt duktiga, de ser kanske inte på hållbarhet på riktigt samma sätt heller. Och de har processandet. Jag tror att det är väldigt svårt att se att det här blir lönsamt. Du behöver väldigt stora volymer. Därför behöver ju också staten kliva in här. Och det här handlar ju om vår nationella säkerhet och försvara våra försörjningskedjor. Och när vi har det geopolitiska läge som vi har i världen så behöver man ju dessvärre då i någon mening ändå göra de här investeringarna även om det inte är lönsamt och då måste staten komma in. Vilket är symbolvärdet av att få Per Geijer-fyndigheten att komma upp i marken? Nej, men vi måste ju verkligen stärka upp och visa att vi har den här kraften, kapaciteten, vilket vi har inte minst uppe i norra delarna av Sverige, att trygga våra försörjningskedjor. Det är en jätteviktig symbolik i det och symbolvärde. Vi måste ha redan kompetensförsörjning, det är nytt sätt, vi har inte en kapitalmarknad.